Europa. Jag är just nu i London. Jag kom igår och är här då på höstlovet. Och idag ska vi på en så här guidad tur till så här värsta Harry Potter-grejen. Ja, vi får se vad som händer. Men ni ska få följa med. Så ja. Jag vill inte göra ett så långt intro, men nu vet ni att jag är i London och jag kommer göra vloggar. The good news is I'm going to give you a rest from my voice. Okay, sit back, relax, enjoy the journey, and if there's anything worth talking about on the road that we see, I might just tell you something, but other than that, I'll give you a rest for now. So, as you can see, here's the studios on the right. It consists of two main sound stages. Now, you would expect it to be A and B, or 1 and 2, but no, it's J and K. I can't think why. Now with the very first words that Harry heard on his first day at the castle. Welcome to Hogwarts. Oh yes, come on in then. Random cheer for my lovely helpers. Fantastic. So ladies and gentlemen, this is the one and only Great Hall. It was one of the first sets ever built, and it's also one of the largest. Now, if you all come right in, that's it. Right, now this is what we call in the film industry a hot set, which means that the tables are laid, the fires are lit, and therefore it is perfect for filming. Okay, so this costume here is James Potter. This is Harry's dad. This is a period costume, which would have been used for flashbacks. This here is the costume of Neville Longbottom from the Deathly Hallows Part 2. The only person in the world who was going to battle wearing a cardi. Isn't he great? And of course then, the smallest, sweetest one here. This is Daniel Radcliffe's first ever set of Wizarding World. What they did was they got an ex-England rugby player by the name of Martin Bayfield, who's 6'10". They brought him in to be his size double. However, he's still not tall enough. So what they had to do was they put stilts in his shoes, they padded out all of his shoulders, and then on the very top they added an animatronic head, which is exactly the same as Robbie Coltrane's face. It is amazing. Get up, man. Screen ready. It takes about 12 weeks with a dog and a cat and a raven. Yeah, whatever.
It's a horrible little thing, isn't it? I'm alone, but we have nothing else to see. Actually, I've run out of things to show you, so. Klara här och ska åka tillbaka, och det var riktigt riktigt coolt. Man fick liksom se hur hela filmerna och allting gjordes och hur allting började, och sen var det massa så här originalkläder och originalmasker och massa så här grejer från liksom riktiga filmerna fanns där som man kunde kolla på. Det var coolt. Nu är vi tillbaka hemma. Jag har inte filmat väldigt länge. Kom hem och så vilade jag, och nu har vi ätit. Dessutom, man fick prova att flyga kvast. Och jag gjorde det. Jag har inte bilden här. Och jag filmade inte då, för man fick inte filma med, alltså, i det rummet. Men jag ska se om jag hittar bilden från när jag flyger kvast. Look at that. Är jag inte som gjord för att flyga i kvast? Klockan är 20:20. Och jag ska googla in mig. Klockan är 21 i Sverige. När är den 20:12? Jag ska sova nu, och jag hoppas det här blev en bra vlogg. Jag vet inte riktigt. Men i alla fall, det var så bra, så ses vi imorgon.